session, hemma hos session. Therese Nyman heter jag. Det är lite nytt alltså, lite spännande. Jag välkomnar er med Dagarna går. Någon sa du är modig du. Jag ser dig våga, jag ser dig gå. Ditt eget tillstånd bestämmer du. Någon sa du väljer själv. För sommar kommer och vintern går. Där gick en nu ett år. Men vill du se din spegel då? Du vet du väljer själv. Att våga riskera när allting står på spel. Att släppa kärleken. Och så har vi min sidekick, självaste Göran Aldén, har tittat in här på i Vasastan i min enkla boning. Ja, välkommen. Ja, tack. Göran, hur mår du? Ja, nu är det bara frågan. Vill du att jag ska säga det du vill höra eller ska jag säga hur jag känner? Alltså jag tänker att eftersom det är ett sånt här forum så kanske precis hur du känner. Jag tror att folk vill inte höra något idag. Skit. Ja, och jag tror det. Men det är så lätt att bara säga det är jättebra. Mm, oavsett om man känner. Ja, så är det. Att vi lurar oss lite själv. Nej, jag tycker det är skit. Mm. Jag skulle egentligen inte varit här. Jag skulle varit i Göteborg idag. Mm. Pratat på en rätt stor kundtillställning. Mm. Lever man som föreläsare så är allt avbokat nu. Mm. Jag misstänker att det är precis samma sak för dig. Som artist så har man ju ingenting bokat nu. Så är det ju. Som inte får vara folksamlingar och så. Så att det är ett helt annat läge. Mm. Men jag tänker det, vi pratade om det också, att jag tycker det är så viktigt då att det, just som artist så kan det också vara svårt för att man är artist och skapare eller liksom man är kreatör och sådär. Men jag tänker också att man har en fördel som artist för att man är van att skapa, att fortsätta skapa hur som helst. Och, eller som talare också tänker jag. Uh-huh. Och att jag tänker att det kanske vore bra för gemene man kanske lite att igen lita till sig själv. Vad kan jag göra? Hur kan jag skapa i livet liksom varje dag? Att inte lita på att samhället ska göra det. För just nu är samhället nedlagt. Ja. Och det är väl där den här utmaningen är. Att göra det lagom mycket.
Och det är väl enda gången egentligen lagom är bra, det är just det här när man drabbas av detta. För en del drabbas nästan av en, vad ska jag säga, de blir hyperaktiva, de blir så fruktansvärt kreativa. Mm. Och de gör precis allting på en enda gång. De inleder nya samarbete, de hittar på nya saker, nya event. Och sen en del andra blir helt passiva och sätter sig i någon skyddsställning och bara väntar på att snart är det höst och då är allt som vanligt. Jag fick faktiskt, jag hade ett samtal idag med en fantastisk man som Peter Englund faktiskt, han hyr ut kläder till artister och så. Då sa han så här, någon hade sagt till honom just idag att det är lite skönt också om man ska se när samhället faktiskt stannar av. För då slutar alla att springa och då kan även jag med gott samvete sluta springa lite. Och det är kanske den pausen vi faktiskt behöver om man ska titta på vad som kan vara positivt i en sån här... Och jag tänker att det är det du säger. Ja, men samtidigt, håll inte riktigt med Peter. För att en del springer så fruktansvärt mycket. Som att det är det sista de ska göra. De ska göra allting nu. Om man hittar på så mycket saker, om man gör så mycket dumma saker på detta. För att man blir frustrerad, man blir rädd. Jag såg någonstans att vi har haft 128 månaders högkonjunktur. Precis, vi är lite bortskämda. Ja. Så att nu har vi själv upplevt det här i det här gänget ett par lågkonjunkturer och vet att det svänger. Men de som aldrig har upplevt det, där bara alla siffror bara gått uppåt. Det är sant. Det är tufft. Förstår du vad jag menar? Och det är det jag tänker att det här med att sluta springa. För att det är påtvingat också att sluta springa. Och man kan göra det istället då. Ja. Och det är väl det som man hoppas. Jag hoppas det så innerligt att vi lär oss någonting av den här krisen. Ja. Jag är lite rädd. Varför är du rädd då? Ja, men jag satt och tittade på lågkonjunktur sedan 1910. Det låter som ett perverst intresse. men hör av om det sen. Men jag gjorde detta och började titta. Och jag gick tillbaka då till 1910. Första världskriget kom. Sen kom spanska sjukan som var riktigt tuff. Men sen kom det riktigt glada 20-talet. Inte 2020 utan 1920. Jazzen kom. Louis Armstrong, Hot Five Orkester. Allt detta. Det blev sanslösa 8-9 år till den stora börskraschen. Sen kom vi in på 70-talet. Den 70-oljekrisen. Vet du vad som hände 77? Ni som kan musik. Då var inte jag född, säger 77. Jag då. Men... 77, en jättestor händelse. Inom musik eller inom politik? Eller? Nej, Studio 54. Studio 54 grundades. Disco. Och vad var det som kom då? Disco. Och vad är det vi ser? Efter vår sån här lågkonjunktur så kommer den här högkonjunkturen. Och det som är kul är att musiken också kommer in. Att det händer saker. Och det är väl det som är så spännande. Vad händer efter det här? Ja. Och vad lär vi oss av detta? Jag menar, efter varje lågkonjunktur tidigare har det blivit en sån jättelik konsumtionsfest. Ja, exakt. Och jag tänker att människor tycker inte alltid om förändring, inte jag heller. Men jag tänker att när vi tvingas in i en förändring så kan också en förändring vara bra. För att den ger en massa nya uppslag och möjligheter. Om vi lär oss någonting av det. Exakt, om vi gör det. Och det är det som gör att ibland så trillar vi gärna tillbaka i gamla fällor. Och det verkar själv. Jag menar, jag har varit ute och rest i 20 år nu. Jag hatar resandet, jag hatar hotell, hatar hotellfrukostar. Gör du det? Ja. Jag älskar hotellfrukostar. Ja, du har inte rest lika mycket som jag. Nej, kanske inte. Eftersom jag bara är 20. Ja, exakt. Och vad längtar jag efter nu? Hotellfrukost. Ja! Resa. Sitta där själv i ditt lilla hotell. Exakt. Allt det som man har hatat. Tidigare längtar man efter. Ja, och det är lite grann, har ni gjort lumpen? Ja. Ja. Nej. Egentligen var lumpen skit. Men i efterhand så glorifierar vi hur mysigt vi hade och vilken fantastisk stämning vi hade. Och så kul vi hade med de här killarna som man inte kan namnet på. Ja. Precis. Och jag tror det är samma sak här. Säkert. Verkligen. Jag tänker att ibland så blir inte livet kanske riktigt som man har tänkt sig, eller hur? Och det kan vara bra också. Det kan vara jättebra. Och det är, jag har sagt så många gånger, liksom, skit i de här målen.
Mm. Skit i de här planerna. Det blir inte som man har tänkt sig. Mm. För man, skulle man ha tänkt sig det som vi upplever just nu. Uh-huh. Ja, men då skulle man vara rätt morbid. Ja, absolut. Uh-huh. Och jag menar, vi lever efter klyschor. Mm. Och vi lever efter de här liksom klatschiga kylskåpsmagneterna. Exakt. Till faktiskt. Vi skrev den tillsammans med Emanuel Olsson och Olle Olsson. Mm. Mm. Och den kom ju fram just det. Jag kom ner i studion och liksom och var så här, är det någon som har varit med om att det inte riktigt blev som man har tänkt sig, så räckte vi upp handen alla fyra. Så att jag tänker att precis på det ämnet, att det är så viktigt att liksom ibland får man bara go with the flow, och måste man lämna en situation? Det behöver inte vara ett förhållande. Det kan också vara ett föreläsarjobb eller ett liksom artistkarriär. Så måste man lämna just nu? Då kanske det är det som är meningen. Man har fått ut det bästa av det och så måste man gå vidare. Och jag tänker att det är precis det den här låten handlar om. Liksom. Mm. Ja. Men det är väl lite grann så när vi bara springer på. Mm. Vi stannar upp väldigt lite. Vi reflekterar väldigt lite egentligen. Mm. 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 Och det tror jag alla gör, oavsett. Och det är där du inte ställer frågan till mig, hur mår du? Mm. Man svarar instinktivt bara, jättebra. Bra. Jättebra. Inga problem. Ja. Och det är som hon säger, liksom, ah, men, skulle du ha gjort om ditt liv? Mm. Skulle du ha gjort om din karriär?
Och jag fick den frågan av en person som sa, ja, jag skulle gjort om allt. Jag skulle inte alls jobbat som föreläsare och åkt runt i 20 år på det här sättet. Nej, är det så? Ja. Och det är det man, jag tänker så här, vad är framgång för dig? För att utifrån då så är det så här, han är framgångsrik talare, föreläsare, trendspanare. Du har allt, där vill vi vara liksom. Men vad är då framgång för dig? Det är det jag har funderat på de senaste 7 åren. Mm. Det jag har kommit fram till, det är att vi har liksom ett bedrägeri i framgången. Mm. Genom att bara jaga mer och mer. Det är allt, det är viktigt för artister, det är viktigt för föreläsare. Det vi ska alltid ha utsålt, fullsatt. Mm. Det är den optimala lyckan. Ja. Och jag tänker alltid, vi har tagit för lite lokal. Ja, exakt. Men det är lite grann detta. Vi uppgraderar antal hästkrafter i bilen. Mm. Vi ska ha mycket boyta, så vi har mycket att städa. Allting ska liksom vara flest och mest. Mm. Vi kommer garanterat efter det här att titta på hur många har tittat på oss. Hur många likes är viktigt. Ja, jag vet. Och det är det vi jagar hela tiden. Att det är en typ av framgång. Och det är en form av bedrägeri som vi upplever. Mm. Jo, men det är sant. Med sålda skivor var det tidigare måttet. Mm. Mm. Nu är det antal spänningar på Spotify. Mm. Allt detta. Mm. Jakten. Mm. Så jag funderar oerhört mycket på vad framgång är. Mm. Och vad jag tror vi har gjort. Kommer ni ihåg den här Maslows behovshierarki? Mm. Det var som fanns längst där innan det kom dit wifi och batteri. Just det. Då fanns de här fysiologiska behoven. Mm. Det vi har blivit absolut sämst på idag. Vi sover sämre, vi äter sämre, vi älskar mindre, vi skrattar mindre. Mm. Så är det tragiskt att vi skrattar 30-40 gånger mindre idag än på 30-talet. Mm. Ja, det är värre än corona, ja, hör ni det? Ja. Däremot är vi skitduktiga på att ta selfies. Mm. Det är vi jättebra. Hela självförverkligande. När vi skrattar. Ja, ja. Och det är där jag egentligen tror att jag är inte ens... Jag har bara svept runt i en fråga hela tiden här, vad framgång är. Ja, men icke-framgången tror jag är den här bilden som vi lägger upp. Mm. Jag hade en föreläsning där jag pratade om croissantmannen. Och det är den här mannen som går upp klockan 3 på natten en söndag morgon, bakar croissanter. Mm. Under tiden han bakar croissanterna klipper han gräset, målar om huset och barnen sitter och ritar fina teckningar. Mm. Till mamma. Ja, till mamma. Den uppdateringen kommer upp. Ja, ja. Men alla vi vet, så är inte livet. Nej. Men jag fick faktiskt frågan, som sagt, också den här, vad är framgång för dig? Och jag skulle spela in en ny musikvideo, så var någon som sa, men vem ska titta på den då? Kommer det bli en världshit liksom? Mm. Men då sa jag, och det kan jag ärligt känna i mitt hjärta, att för mig är framgång att... Vad ska jag säga? Det behöver inte bli en hit, men att gå runt egentligen, det är inte rikedomen, men att bestämma över sin egen tid. Och för mig att ha mycket tid med barnen, och det får jag för att jag bestämmer över min egen tid. Och det för mig är lycka. Inte, och just det, så här, och blir det inte en hit på nätet då? Eller så här, jag släppte en video, så vad hände med den? Ja, det vet jag inte riktigt, för att jag är på väg till nästa kreativa process. Och det är det jag menar med att jag tror att man har som kreatör ändå en fördel att man fortsätter att skapa. Och att det är det som är resan, det som är viktigt. Mm. Och det tänker jag, det här med skrattet. Mm. Och jag är glad att jag har hittat en bit av det. Men det tror jag för att jag lärt mig att titta in något mer kanske. Och då är det intressant. Om nu den här videon blir en sån här riktigt viral succé. Ja. Du når upp liksom 25 miljoner. Ja. Tror du att du blir en lyckligare person? Nej, men det tror jag inte. Det är det jag menar. Jag kommer nog fortfarande vara på väg. Det är klart att det är fantastiskt om den blir det. Ja, nu blir det konstigt. Men jag tror inte att det är det som är huvudmålet. För att var det bara det som är huvudmålet, då skulle man inte orka hela distansen. Det är det jag menar. Om man bara var ute efter en kort fame, då tror jag att man skulle stupa. Då skulle man inte hålla på liksom, i 30 år med musik. För vi vet ju alla att det inte är så enkelt. Och då menar jag att man kanske måste ha det där grundintresset. Mm. Så att man faktiskt, det är jättekul, men att man fortsätter ändå. Mm. Men det är kanske lite grann därför man ska titta på sådana talangvinnare och liknande som blir upptäckta rätt sent i livet. Ja. Att de inte mår så himla bra när de väl har blivit upptäckta. Nej. Mm. Mm. Att den här drömmen det är ungefär hotellfrukosten som vi inte kan få just nu. Ja, ja, i Stockholm kan man få det, men... Ja, just det. Men att det är jakten som är det viktiga, eller strävan. Ja, det är sant. Mm.
Och ändå sätter vi så mycket mål. Ja. Och vet du vad jag tänker på då? Då tänker jag på min mamma. För att min mamma gick bort för, ja, det är 19 år sedan nu. Hon var bara 53 år gammal. Och så liksom, snart är man där själv. Och då sa hon, vi pratade, vi hade 2 veckor på sjukhuset innan hon gick bort. Och hon sa så mycket klokskaper. Och bland annat så sa hon så här: om jag bara hade en dag till att sitta vid köksbordet med dig och din pappa och din bror och äta köttbullar. Om jag bara hade en dag till att liksom vara med och se förändring eller bidra till förändring. Bara en dag till. Och jag tänker att det sätter liksom allting med perspektiv. Vi är med om en kris, ja, men vi har en dag till att göra en förändring. Och det är fantastiskt. Så jag skulle vilja dela den här låten som jag skrivit till mamma, som heter Om jag bara fick låna dig en stund till. Tack för gåvan och för stunderna, för tron på rätt och fel, för viljan att få leva när orken inte räcker till, att bryta svagheten och styrkan, att stå rakt när livet faller ner, vända osynligt nära, att alltid finnas till. Min älskade, jag ser dig, har aldrig slutat tro. Jag lovar aldrig glömma, lovar segla oss i hand. Behovet av att älskas på bekostnad av oss själva. Jag bär din smärta som min egen. Hör dig säga vi. Ditt farväl, det blev min början. En början på något nytt. Många saker kvar att göra. Jag vet du kände samma sak. Min älskade, jag ser dig, har aldrig slutat tro. Jag lovar aldrig glömma, lovar segla oss i hand. Och låna dig en stund, trots din alltför korta tid. Förlora där den bästa på livets snälla stil. Men min kära, låt mig lyckas, och för oss båda två. Min älskling, om jag bara fick låna dig stund. Jag är här, jag är här. Min älskade, jag ser dig. Om jag bara fick låna dig.
din stol. Ni får en applåd igen. Alltså, vad bra det är. Att få musicera med alltså, sina kollegor och fantastiska musiker, det är fantastiskt. Och jag vill också passa på att tillägna just den här låten idag till Marina som faktiskt förlorade sin mamma idag och nu börjar jag gråta. Och jag är jätteledsen för det. Så att jag vill verkligen, jag förstår hur du känner och jag vill tillägna den här låten till henne nu. Så att jag tänker att så här, det sätter allt i perspektiv igen, corona, ja men vad fan. Om vi har livet och vi kommer en vändning och om vi bara får leva kvar en dag till så liksom kommer saker att ändras. Och jag tänker också så här, Göran, att det är så fint att du är här också. Jag vet att du är trendspanare också. Jag tänker att, hur ser du på det? Du som har varit med länge och har ett lite annat synsätt också. Jag tänker att det kan vara också tröstande för folk att höra. Liksom, och förhoppningsvis. Men hur tänker du? Ja, men nu är jag tillbaka till mitt perversa intresse med lågkonjunktur. Och herregud. Ja, att, ja, men det är lite, ja, men det är lite grann som, om vi tittar på alla, om vi är ute och cyklar så har vi några uppförsbackar. Mm. Men vad kommer efter uppförsbacken? Mm. Mm. Nedförsbacken. Mm. Och nedförsbacken, en sån här skön, varm, solig dag, är helt underbar. Mm. Du behöver inte lägga ner någon kraft. Mm. Och det är väl lite grann det som man ser också. Nu ser vi att allting är väldigt dystert egentligen. Mm. Men vi vet också att det svänger. Historien visar att det här är inget bestående. Nej, vi har klarat världskrig. Vi har klarat personliga problem. Mm. Mm. Vi överlever väldigt, väldigt mycket. Mm. Och det kan till och med vara så att om vi sitter om 2 år, man skulle bli hitbjuden igen och växterna är liksom ännu större och ännu finare. Vad fint att du tog med alla växter förresten. Jag blir så imponerad av de här växterna bakom oss. Nej, men någonstans, de överlever också de här växterna, mm. att de kan inte få vatten hela tiden, mm. och liknande, mm. Mm. så är det samma sak med oss. Ja. Så att, vad vi kommer till, om 2 år så kanske inte vi kommer ihåg att någonting hände den här våren 2020. Mm. Mm. Men vi har en förmåga att glömma. Mm. Mm. Och det tror jag är väldigt viktigt, att den här förmågan att glömma bort, mm. gör att vi också överlever. Ja, visst. Men jag tror också man skulle få önska någonting nu, mm. det är att vi faktiskt stannar upp, ser på allt det här fina. Vi ser, jag bara gillar de här avståndsmarkeringarna. Ja, ja precis. Ni märker, men ni kommer då, vi håller avstånd, vi hälsade sådär. Ja, men det är lite något som är fint. Mm. Det är något som är fint att vi inte ser de här hustande människorna på stan, mm. som man ser i febre och liknande. Mm. Att vi faktiskt bryr oss om, vi faktiskt tar oss tid. Ja. Jag tänker också, jag hörde en så fin sak idag, att kanske ge den här tiden, det var tiden när jag satte upp nya tavlor. Det var tiden när jag satte in bilderna på barnen i album. Det var när jag, den här tiden jag gjorde allt sånt som jag inte hade hunnit förut. Eller ringde de här vännerna, eller städade källaren, eller som någon annan gjorde. Det var då jag började med det här pysslet och gjorde de här smyckena igen. Jag tänker att man också kan kanske hitta någonting som påminner om den här tiden. Det var då jag blev gravid igen. Ja, det vet man inte. Men jag tänker att man hittar någonting nytt som man har gjort under den här tiden. Så man också får ett fint minne från den tiden. Det tycker jag också är en intressant och vacker tanke. Men framförallt, om jag stannar upp en sak du säger där. Mm. Om saker jag hinner nu. Mm. Egentligen har du hunnit de här sakerna tidigare också. Sant, absolut. Mm. Men du har prioriterat exakt. På ett felaktigt sätt. För då har du sprungit runt som andra har bestämt. Ja. Jag menar, vi bor i Stockholm, eller jag bor i Sundbyberg, vi bor mitt i stan. Ja. Vi ska leva på ett visst sätt. Mm. Och vi ska följa den här strömmen. Men tiden har vi haft hela tiden. Ja, men absolut. Man omprioriterar. Man har omprioriterat. För att vi tvingas till det. Ja, så det här med tid att sätta in bilder på i album och liknande har vi haft tidigare också. Exakt. Och vi borde ta oss den tiden. Ja. För att det ligger som ett dåligt samvete istället. Men vi slarvar bort den. Ja, exakt. Och jag läste något rätt väldigt klokt, så att den enda gången vi har för mycket tid, det är när vi har tråkigt och inte gör någonting. Mm. Mm. Så då får jaga vi till nya saker och ny stimulans hela tiden. Mm. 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 Jag tror att den här tiden ska vi ta till att just ta oss tid. Ja. Att reflektera över tiden. Mm. Och någonting som någon sa till mig, så att du är så positiv. Ja, fast det är mammas ord som ofta klingar, det här att du har en dag till att göra skillnad.
Och det sätter saker i perspektiv. Om någonting känns som ett bekymmer så tänker jag alltid så här, men jag har ju ändå till att göra om. Ja. Det tycker jag är viktigt. Och då, kan man, då måste man kunna ställa frågor. Mm. Varför är vi då så fast vid det här med att vi ska planera? Mm. Mm. Jag menar, alla som har planerat nu ja. Har misslyckats med sin planering. Alla nyårslöften är egentligen bortkastade på detta. Så jag tror att det är någonstans att gilla att inte veta och någonstans bara acceptera detta och njuta av okunskapen att vi inte vet. Hör ni det nu? Det kommer att vända. Så är det bara. Och någonstans här, du är lite modig. Alltså du är inte bara vågar, du är lite modig också. Då säger jag så här, men vet ni vad? Det skrämmer mig mer att inte våga, för dagarna går en dag. Och det är den som jag skulle vilja lämna er med idag. Den här att våga nu. Dagarna kommer att ticka på en dag, men det kommer att vända. Och jag vill också tacka för att ni var med. Vi kommer tillbaka i det här formatet. Och jag har haft med mig Gunnar Nordén på gitarr. Fantastisk kille. Ulrik Johansson på bas. Och så min fantastiska sidekick Göran Aldén. Jag hoppas att du kommer tillbaka igen. Tack. Du, verkligen, eller hur? Ja. Med eller utan växter. Ja, ja. Tack för att ni tittade idag. Någon sa att du är modig du. Jag ser dig våga, jag ser dig gå. Ditt eget tillstånd bestämmer du. Någon sa du väljer själv. För sommaren kommer och vintern går. Där gick det nu ett år. Vem vill du se i din spegel då? Du vet du väljer själv. Tack så mycket!